Sportiserade, det är därför välkommen till The Dinosaurs Battle World Championship. Men det är eftermiddagsställning för den här. Välkomna allesammans till eftermiddagens sändningar. Vad har vi för matcher nu? Vi har vunnit var den här matchen. Parasaurolophus, Guandlong och Carnotaurus Taurus har vunnit det här spelet. Jag såg det. Det var verkligen spännande matcher. Men vad har vi nu? Vänta med dig då. Sätt vapnet, sätt igång spelet. Matchen mellan som Styracosaurus och Stegosaurus är redan i full gång. Ja, roligt. Det blir spännande att se hur det går här nu på eftermiddagen här. Ja, visst. Vad har vi här? Det är Nordamerika. Det är Krita period. Det är Jura och Nordamerika som finns. Här är väl ändå Stegosaurusen som är favorit, är det inte det? Där kommer Styracosaurusen. Vad är det här till? Han har ju för sig imponerande pansring och beväpning i ansiktet. Men vi har ju en rejäl klubba i svansen på Stegosaurusen. Ja, de här tankarna på svansen. Vi spelar i samma viktklass. Så därför är de lika många. Ja, nej, det här blir nog en tuff kamp. De cirkulerar lite grann och tittar på varandra en hel del. Nej, ja. Han drämmer till med svansen. Men det är som en fäktning. Ja, som fäktning. Ja, visst. Ja, men han fastnar i taggen! Han kan inte komma loss med. Nej. Ska man här och svinga honom runt? Eller som en sorts... vad ska jag kalla det? Någon form av... Nej, han tappar. Han lossnar. Kommer loss där. Och gör en inget handfall. Stegosaurusen. Klappa till igen med stjärten nu. Vad ska han göra nu? Han ser dubbelt. Hur ska han lösa detta? Vilken ska han gå på då så att säga? Nu kommer det en smäll till nu. Ja, stöp han det tror du eller? Klarar han det? Vad händer nu då? Ja, vad händer nu då? Ja, just det! Han fastnar igen! Svansen! Han fastnar igen med svansen! Men du tror jag nog att Styracosaurus inte har sin chans. Och stöter mot! Nej. Punkterat fullständigt där, magsäcken. Vad vunnit inte Styracosaurusen? Ja. Den här kommer med prisen. Ja, det gör den nu. Aj, den satt. Aj, den. Inte mycket att göra åt. Det var helt perfekt situation, va? Ja. Nu är det dags för en ny match då. Stämningen är på topp i dagens match. Vi står mellan Pyviangosaurus och... Pyolophosaurus. Ja, just det. Den där sydöstra Asien och den där Pyviangosaurus. Den där Antarktis och den där Kryolophosaurus. Jaha. Jag tycker den här Kryolophosaurus tycker jag att jag var svart med i någon kamp förut. Måste vara nykomling, va? Vad kan han göra med den löjliga läppen på huvudet? Kan väl inte vara något vidare värst vapen det? Kan du stå där och gapa ett tag? Det är inte mycket att komma med, men klart, det är som du möter. Jaha, Kryolophosaurus. Ganska lång hals då. Han har lite grann, han har bättre räckvidd kan man säga. Han går svart där. Han går på anfall direkt där. Han drämmer något med svansen skulle jag tro. Nej, den stannar. Och svansen blockerar sin plats. Jaha, han missar! Och då tar han i andra vågen. Ett bett över ryggen här. Vad gör han då? Han står och ylar. Kan du dräna till med svansen? Jag försöker väl få bort den där rovdjuren. Ja, visst. På något sätt. Sätta sig på den. Jaha, men nu kommer han loss i alla fall. Och biter han igen. Nej, han gör ett fälleben. Fälleben, ja. Det är tillåtet i den här sporten. Ja, men nästa kan han bara ha sig. Han får smäll till. Kära någon. Tog halsen med svansen. Det var ändå ett övertygande. Kommer han inte upp med tänderna nu? Det är det han gör. Han försöker strypa honom helt enkelt och kasta bort honom. Som en varpa. Men han får... Nej, han blöder. Hur ska det här gå? Är han nere nu helt? Eller kommer han upp igen? Han kommer inte. Titta upp. Men då kommer han stampa till. Den var inte snygg du. Det var vunnit. Ja, störst vann.
Här kommer reprisen. Ja, det gör den verkligen. Och där stampar han till. Aj, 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 aj. Ett 340 tons liksom ödesmättat slutgiltigt slag där. Inte mycket att säga om. Men allt har vi. Mm. Ja, det var dags för en ny match då. Eller hur säger du, Jakob? Okej. Okay. Ja. Vilka är det som tävlar nu? Mellan Apatosaurus och två Sauropelta. Jaha, de får vara två stycken om Sauropelta, ja. Varför är de två och Apatosaurus bara en? För den stilla väl som... Men Apatosaurus lever i djura period i Nordamerika. Jaha. Och Sauropelta är det krita perioden i Nordamerika. Jajamensan. Är det här Sauropelta som är så lång, eller? Nej. Lång svans du. Men det, jag ser bara en av varje. Det är en av varje, va? Och den ser du då? Ja. Du, det här var en taggrackare. Är det Sauropelta den här med taggarna? Yes. Jaha, du. Du, jag tycker det känns lite orättvist. Ja, de är mycket, mycket, mycket mindre du. Ja, ja, men då förstår jag ju. Herregud, det var stampa till. Igelkotten får sig en smäll. Och sen är det med det. Ja, trycket, trycket. Nej, de hoppar undan. Åh, okej, okej, okej. Han är inte så bra på sidan. Titta lite igen. Klappa till. Nej, han klarar sig. Hur ska det gå? Hur ska det gå? Vad känner du? Vad tror du, experten? Vänta, vad var det för då? Vad var det? Ja, en stor svanspiska. Han trycker till han, flyger bort. Inte kan de här två små taggiga bollarna ta en så här stor. Det kan jag inte tänka mig. Det kan jag inte föreställa mig. Den här är ju helt utslagen redan nu. Han tar han, va? Åh, den stupar han nu. Ja, visst. Det är han, tar han med backhanden. Och han tar och... Kommer han att kasta bort han eller? Kolla nu. Oh! Han drämmer till. Ja, en till. Oh! Du, de här små har inte en chans. Oh, nej, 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 nej. Det blir tacos av dem. Hej så mycket. Tacos så mycket kanske. Skarp som en kniv. Och nej, nej. Oj. Han springer under. Han gör tunnel på den, kan man säga. Det var snäppa ring i svansen. Ja. Koppa benen på den. Oj. Skär som en kniv. Det är det han har på ryggen, kan man säga. 1-1. Och kolla nu då. Och så nej. Nej, sånt där gör ju ont. Och han sprättar upp hela ryggraden på honom. Fy. Ja, det var ju överraskande. Oj. Tack. Och borstning och goodbye skulle jag säga. För det är det som... Och så har de Peter och vunnit. Ja. Ja, det där kommer prisen. Ja, det där till ja, och där. Ja, ja, ja. Det där är det svårt att försvara sig mot, va? Om man står så bredbent. Jag tycker att det var nu. Visst, det gäller ju att spela hela. Det gäller att åka hela banan ner, så att säga. Även den sista porten är viktig i slalom. Jag vill inte till och med det. Ja. Det är så på vad det är till och med en däng med dina fonden som de får nu till som... Men att jag taggar där som finns. Ja. Passig, va? Visst var det ändå överraskande? Ja. Ja, okej. Matchen är som en Labiosaurus och Isanosaurus. Fullgång. Isanosaurus alltså? Är det den gröna? Labiosaurus är en krita period i Nordamerika. Och Isanosaurus trias period. Det är sydöstra Asien. Ja, just det. Här är Labiosaurus. Det är den grönrandiga här alltså med gula fötter. Ja. Vilken prydlig huvudbonad man kan säga att den här har. Den ylar fint också. Åh, vad bra. Men den här, ja, den har ganska många taggar. Jag skulle se upp för dem. Och vilka vassa naglar. Det kan ju bli besvärligt i den här matchen. Ser ganska samlad ut, tycker jag, inför kampen här. Ylar till. Ja, det här, mina vänner, det kan gå hett till. Jag sätter en peng på Isanosaurus. Kors i taket! Det var det kamp på, vad har du i huvudet? Jaha, kommer de att stångas? Jag stampar till, hoppar! Och fäktas med svansarna istället, ja. Okej, okay, det är så det ska se ut. Oj! Ja, fälleben där. På Isanosaurus och hoppar upp och kanske hoppar på honom. Nej, missar. Han glider undan, va? Ja, visst. Parerar ju snyggt där och gör ett utfall. Ja, nästa backa. Vad tror du, Jakob, om det här då? Vad tror du? Jag tror det är sandattack. Sandattack! Kan det vara något?
Det kan man inte se, det börjar bli in. Och då kan man stanna på och drämma till. Nej. Med svansen ett par gånger. Det där kan man inte sitta. Det var det helt fruktansvärt. Det är dina färder. Ja. Han glider upp här och tar tag i svansen. Vad kan han göra? Kan han välta hela ekipaget tror du? Eller vad väntar han sig att göra? Han. Drämmer till. Vad är det han gör? Han vinner. Han vinner. Men vad är det, på vilket sätt vinner han då? Ja, det blir priset. Ja, han tar tag om svansen. Det har jag sett. Det har jag förstått. Och sen då? Sen? Den drar till sig. Drar till sig, ja. Och sen? Den backar till sig. En backflip. Men det är overdrive här. Jaha, och sen in med huvudknoppen där, så att säga. Stämgaffeln där. In i bröstet på.